morgon. Nu är det ny helg och vi är på väg in till Köping för att vi ska handla lite mer material och sånt. Men vi sov i stugan igår fredag till idag, så vi ska bara en snabbis dit och köpa lite saker och sen åka tillbaka. Vad är det vi ska göra idag? Fixa badrummet. Fixa badrummet. Fixa öppningen till köket. Just det, jag klarade öppningen till köket som det var i förra videon. Ska jag kanske fixa elen till vardagsrummet också? Ja, precis. Lite lampor. Så vi får lite lysa i vardagsrummet. Och igår så startade vi, eller jag var inte där, men Gustav startade brasan i vårt hus första gången. Så det tänkte vi göra idag också så att det blir lite mer värme. Vi har ju den här luftvärmepumpen, men den, jag tycker inte det blir jättevarmt. Så ja, det är väl det som kommer hända idag. Så ni får följa med på det. Till sen! Show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet. Hold me now, hold me now, tell me things, tell me all about how you feel, just let yourself go. Tillbaka i stugan efter att ha varit på borta en massa. Gustav var då på att tända brasan och ja, vad ska vi göra nu? Vi har klarat öppningen. Ja. Så jag kan börja måla där. Där, alltså den här öppningen. Till köket, vi sa ju förra gången att vi måste köpa en bredare där uppe. Planka. Så, när det är klart kan jag måla där. Och Gustav ska väl börja lite med elen eller badrummet eller någonting. Ja, elen först. Elen. Häng med! Hej, nu är det lite senare. Viktor och Lisa var här så vi fikade med dem och så. Men nu ska vi börja ta tag i först och främst fotbollslampa här i vardagsrummet. Jag sitter framför elden nu för att jag är lite kall. Vi har börjat in massa gipsskivor. Ja. Men nu ska vi sätta upp lampan här i vardagsrummet. Och dra el till den. Så får vi se. Gustav kanske börjar med badrummet. Och får vi se om jag börjar måla öppningen. Also blue. Yeah, what if we could grow just like the flowers through the concrete, just you and me. Hold me now, hold me now, tell me things, tell me all about how you feel, just let yourself go. Say it loud, wake the world on the other side, make it real, just let yourself go, just let go.
lampan uppe i vardagsrummet. Cool, va? Det blir bra. Så har vi fixat, eller Gustav har fixat, så sladden går. Den går där. Där. Måste du visa det här nu när jag har klart listorna? Ja, sen ska det såklart upp listor där, men det fattar ni väl. Och sen går den in där och så har vi även uttag där nere. Yes. Men nu går vi. Super. Wow. Vad är klockan? Snart 7. Jag tror att den är snart 8. Va? Nej, inte snart 7. Ja. 7:30. Ja, så det tog lite längre tid än vad vi trodde med den här lampan och elen. Va? Hur trodde du skulle ta så här lång tid? 2 timmar. 3 timmar. 3 timmar, exakt. 4 har vi hållit på. Ja, men nu är jag hungrig. Så nu drar vi härifrån. Ses imorgon! Vinterlandet. Stad. Va? Ja, konstigt när du har de här skorna på dig. Är du glad över ditt skoval? Vad fan? Nu är det söndag morgon och vi är på väg till stugan igen. Det har snöat som ni ser. Så nu är det taggning till jul på G här. Det blir ju elda nu. Elda? Ja, elda. Så det hade väl varit trevligt. Ja. Hur du går inte vet då. Vi får fortsätta där om det. Gått fel håll. Du får vända på den. Kommer ner hit. Kolla, det här får man stå ut med. Här ska man renovera stugan. Då ska hon stå och ta kort och grejer. Helt sjukt. I'm leaving you for someone else. But it's not who you might think it is. It's someone who you're already loving. I've been over this for a long time now, and I finally know where my heart is. This is our last kiss, and I hope you know that I thank you for making me see it. I never meant to hurt you. I
klara för dagen. Vi har precis lagt golvet här i hallen. Det är jättefint. Nu ser jag att mitt batteri på kameran här blinkar, så den kanske dör snart. Men ja, det här har varit i alla fall golvet. Och det kommer ju gå. Det är ju här samma golv som går in i vardagsrummet. Sen har vi även lampan, såg ni. Vi har även fått hit den där lampan med ett vägguttag där. Och jag har målat öppningen. Men jag kan visa lite bättre nästa gång. Vi kommer antagligen åka tillbaka hit nästa helg och kan visa lite bättre i dagsljus och så. Men se då inom min kamera där. Jag inte har pratat någonting i den här helgen mer. Så jag tänkte bara visa lite vad vi har fått gjort när vi varit här nu. Oj, bra ljus, helt blek. Så det här har vi fått gjort. Här är ett matbord och en bänk som vi har fått av mamma och pappa som de har gjort. Superfint. Dock är den här bänken lite för hög för det här bordet, så man kommer inte in med benen. Men bordet kommer vi behålla och bänken får vi bara ställa någon annanstans. Sen har vi även köpt det här soffbordet begagnat. Det är trä. Färg, för det har väl ni förstått att vi gillar nu. Och en glasskiva. Vi får se om vi behåller glasskivan på eller inte. Det är väl det som har hänt här. Sen har de kommit en bra bit på badrummet. Så det är lite el och sånt. Och så har de isolerat och satt upp de här skivorna. Idag. Mm. Och sen såg ni att jag höll på med den här garderoben. Det var ju hyllor här på varje. Så de har jag tagit bort. För vi tänkte att eftersom vi har så många lådor här, så är det bättre om vi sätter två stångar där. Så man kan hänga saker. Så det ska vi göra här. Så har jag bemålat lite invändigt så att det ser lite fräschare ut. Något mer som har hänt är ju att vi har fått upp två kuddar till. Som jag köpte i veckan. De är från Ernst-kollektion. De är superfina. Nu ska vi bara städa upp lite. Ja,
typ städa upp lite och sen ska vi åka. Men får vi se, jag tror vi kommer tillbaka någon dag nästa helg också. Och jag tror att jag kommer sätta upp det med den här vloggen också. Det känns så onödigt typ att ha så vlogga med typ inget innehåll när vi typ fixar en lampa. Så jag känner att det är bättre att sätta ihop flera helger, så kanske blir lite längre och lite mer händelserik. Hoppas ni håller med om det. Men ja. Vi ska bara fixa lite och sen åker vi som sagt. Så vi ses nästa helg igen. Morgon. Och vi ska köpa lite grejer till stugan innan vi åker dit. Så nu ska vi in på Bauhaus. Så ni får följa med in dit och se vad vi hittar. GoPro så man kan hålla hur man vill. Ja, jag har inte. Gör inte så. Vad ska du äta? Ha dem. Jag vill ha dem där som jag är hemma. Måste det så jävla nära. Han goda. Hur goda? Va? Hur goda? Jättegoda. Så, nu har vi kommit till stugan. Vi tänkte att vi ska städa undan lite här och samla ihop alla verktyg som vi har och lämna tillbaka till folk som vi har lånat av. Ja. Så jag vet inte om det blir så mycket mer jobb idag. Vi får se. Det är ju rätt så sent. Jag vet inte vad klockan är, typ 3 tror jag. Så det är väl det som kommer hända idag. Men jag ställer väl upp er någonstans så ni får se när vi plockar lite. Så hörs vi sen. Här är två lampor vi köpte idag. Det är den där och den där. Det är samma fast den där har två och den har en. Så de tänkte vi ha här i hallen. Den med två ska vara i den här hallen. Och den med en kommer bli i den här hallen. Men vi är lite osäkra på vart vi ska sätta den lampan. Det satt ju en lampa här först. Jag vet inte om den får sitta där. Eller om man ska sätta den över där. För i taket blir det, eftersom det är snedtak så blir det lite svårt att sätta en lampa i taket här. Så vi får se vart de kommer upp. We were undiscovered, didn't care for one another, you and I.
you and I. Thought I was okay till something in me changed. Don't know why. Don't know why. You got me high, but I'm sober. You make me lonely when I'm by myself. I should be free, but I'm hoping that we could be something in the end. Something more than friends. Klara för idag. Vi har mest städat undan lite och fick ut allt skräp och sånt härifrån. Ja, imorgon ska Gustav och hans pappa fixa gipsskivorna till badrummet. Och sen efter det kommer vår del i badrummet bli klart. Då ska vi bara få han som ska komma och lägga mattan och så att göra klart det. Men nu ska vi upp till mamma och pappas stuga och laga mat och bara ta det runt resten av kvällen. Ses imorgon! God morgon! Nu är det söndag och jag tänkte gå till stugan för där är Gustav och hans pappa. De håller på med badrummet. Så jag ska se hur långt de har hunnit och ja. Det finns inte så mycket jag kan göra nu i stugan. Så jag chillar här istället. Men vi går och kollar hur långt de har hunnit. Thought I'd still be feeling same as the beginning. Waste of time. Waste of time. Somehow you intruded. Lost in your illusions. I was fine. Didn't care for one another.